Det var lite av folkfeststämning på Rådhustorget när runt 500 personer trotsade kylan och deltog i en demonstration mot planerna på att flytta ångfärjestationen. En manifestation som dragits igång via olika grupper på Facebook och som hölls samtidigt som kommunfullmäktige skulle fatta beslut om ångfärjetomtens framtid. Ja, jag tycker att man skulle låta ångfärjestationen och det Tivoli stå kvar. Och istället ska man ju självklart bygga på parkeringarna. För det är inte så kul att ha parkeringsplatser på Helsingborgs mest attraktiva platser. Vad tycker du om folksamlingen här nu idag? Helt fantastiskt. Det visar lite grann vilken viktig kultur. Jag skulle säga att det är ett kreativt grönområde mitt i stan, det Tivoli. Som verkligen behövs. Lite som gröningen för hjärnan. Kamrater, musikälskare, helsingborgare, det är jättekul att så många har kommit hit. Förslaget om att flytta färjestationen för att ge plats åt ett konferenscenter har engagerat både politiker och medborgare och debatten har varit hård. Men under onsdagskvällen var det tänkt att ett beslut skulle klubbas i frågan. Ett beslut som demonstranterna hoppades kunna påverka. Hej, ursäkta. Hej, kommer från Helsingborgs Dagblad. Ja, hallå. Varför valde du att skriva på listan om att bevara det Tivoli? Nej, jag tycker väl inte att de ska hålla på och förstöra stan. Det räcker väl att de gjort det med några hand. Så jag tycker verkligen att Tivoli ska få kvar på sitt ställe för att ha sin tjusning. Det finns ju aktörer i stan som folk som tror på samma sak som oss och kommer att starta med folkomröstningskampanjen redan ikväll och den är redan igång. Där man kommer hålla en kampanj fram till 31 augusti och hoppas på att det blir en valfråga. Tror du att ni kommer kunna påverka politikerna? Tyvärr tror jag inte det. Okej, tack så mycket. Vi får göra något mer drastiskt. Vad kan det vara? Allt är redo. Nej, men att vi får visa att vi inte kan köras över hur fasen som helst. Va? Jag tycker inte det. Vi lever väl i en demokrati, eller?